Hej! Välkomna till Hagaterrassen. Jag heter Magnus Öhman och jag är projektutvecklare. Jag heter Nathalie Hänel och jag är biträdande projektutvecklare i projektet. Idag så tänkte vi visa er runt lite här inne på bygget. I Hagaterrassen så bygger vi 205 bostadsrätter. Fördelade på två stycken huskroppar. Det här huset bakom oss så kommer vi ha en allmän takterrass för nyttjande av er boende. Det som är kul med att bygga hus är att det är ett omväxlande yrke. Sven Brunner heter jag, jobbar som platschef åt Veidekke Entreprenad här på Hagaterrassen. Som ni ser bygget bakom mig här så håller vi på för fullt med att göra färdigt i trapphus 2. Där vi håller på med målning och snart ska in med parkett och köksinredning. Gällande byggtekniken så har vi ju prefab ytterväggar och platsgjutna betongfjärrklag. Det innebär att vi har väldigt mycket transporter, närmare bestämt ungefär 7 stycken varje dag. Vi har 2 arbetsledare på heltid som i princip jobbar med att förbereda inför montage, se till att planera in transporter, planera ihop med andra byggherrar här i området. Och det gör man genom dagliga möten. Jag heter Cecilia Nygren Bonnier och jag har hjälpt till med inredningsvalen i Hagaterrassen. Det finns ju många olika både storlekar och typer av lägenheter i Hagaterrassen. Och mycket i inredningen är förstås gemensam. Det som kan skilja är bland annat att vissa badrum finns det plats för val av badkar. I köken så är det vissa lägenheter som har hel kyl och hel frys medan andra har kombinerad kylfrys. Vårt val är både klassiskt och tidlöst, men med de tillval som finns så finns det också en möjlighet att sätta sin egen prägel på sin bostad i form av en annan kulör på luckor, olika stänkskydd och bänkskivor. I alla badrum är det vita helkaklade väggar och ett vackert grått klinkergolv. Jag tycker att det är väldigt roligt att möta kunden, få vara med som ett stöd på den resan och också sen se till att det blir en korrekt överlämning till byggaren. Hagaterrassen består av 205 bostadsrätter. Det finns även lokaler i bottenplan. Planerat att ha café eller restaurang. Vi har även förskola i bottenplan mot gård. Det är nyproduktion i Stockholms innerstad. Placeringen vid Nortull är fantastisk tycker jag. Med samtliga knutpunkter ut till Arlanda, Kista, du har E4-an. I Hagaterrassen så är vi i dagsläget ungefär 60 yrkesarbetare som jobbar. Men vi kommer snart nå en topp där både stommen och den invändiga kompletteringen går. Så då är det över 100 man som jobbar här dagligen. När ni flyttar in så kommer ni få en sån här bopärm av oss. Och i den så finns all information som ni behöver om ert boende. Ni kommer också få all den här informationen på en USB-sticka ifall ni föredrar ett digitalt format. På Veidekke ställer vi väldigt höga krav på vad vi levererar för material till arbetsplatsen. Och man har valt att samtliga bostadsbyggen ska vara svanmärkta. Det innebär att samtliga byggmaterial som vi bygger in från minsta spik till största betongblock kontrolleras mot en miljödatabas och får ett godkännande enligt svanen. Det medför att vårt bygge har så minimal belastning på den yttre miljön som möjligt, både i nutid och i framtiden. I vårt garage har vi 74 parkeringsplatser och i våra cykelförråd har vi plats för nästan 600 cyklar. Det bästa med Hagaterrassen är att vi bygger nya moderna lägenheter i stadsnära läge i Stockholm. Jag har själv vuxit upp i Vasastan och Hagastaden blir en helt ny del av Vasastan.
Och vi kommer börja flytta in i kvartal 3 2018.